Eller har de fått leta det ner? Jag vet inte. Renan också. Ja, jag vet inte. Vad vill jag? Ja, de har ju gått ner nu därifrån så. Nu är det väl dags snart. Ja, det är 4 hästar till. Det är 16. Klassas som 20. Nej, 17 var det. 17. De gick ju ner nu, så nu är det dags. Jo, men de är väl några för. Ja, jag vet. Jag tyckte att det var 17. Nej, men Är det 20 hästar eller 25? 20. Är du säker på det? Ja, hon startar ju sist. Ja, gör hon det? Sen nummer 20. Jag har suttit och tittat i och för sig, men å andra sidan kan man det. Förstår man? Ja, det är skönt. Det har varit ute så hemskt mycket hela dagen. Ja, det är nästan 10 meter. Alltså det är jag långt ifrån, men i alla fall. Det var väldigt skönt att Chris höll på, det var ju nästan, det var bara 2 fisar i hagen på köpte där. Och så skulle de ju börja och spola för det var så sandigt. Och då var det slangar och grejer, det gillade hon inte, Annabelle där. Men det gick ju bra. Vad heter det? Ja, då fick han stå antar jag, eller? Ja, jag sitter länge. Ja, Men sen ja, spännande. Det är ju så här fint. de kör ungefär, ja, de kör med samma program fast jag tycker det är fint. Det var 3 stycken skimlar, alltså Skimlar, sådana där vitgrå. för en var fräckt i brunt och så. Brunt och vitt. Från dina föräldrar, nästa vecka nu som börjar imorgon. Nu ska jag få bredband. I huset? Ja, äntligen. Och då är det massa sådana här instruktioner och grejer. Så ska de in på fredag. Och då ska de ha tillgång med en dag. Och så ska vi bolla med det här och det här och det och listor och det och det. Ja, visst är det. De Men, har gjort det på bredband. ja. Sen så. Du prenumererar väl på bredband nu? Ja, jag vet inte. Ja, men du slipper det. Ja, men ja, det är ju precis. Det är någon som vill ha det så. Nej, tack. Ja, tack. Jag kan ta en. Jag får gå och ta en kopp kaffe. Okej. Tommy vill ha pannkakor. Ska du ha något då? Vad hade de där innan? Pannkakor. Det blev väl... Gör jag själv. Ja, det går väl till vidklubben. Hade de bara pannkakor? Nej, det de finns hade väl någon bullar och... kaffebullar och grejer. Ja, men de kaffebullar. De hade ju... Du kan ju få en skinnsallad eller sallad där då. Vad tog de för pancakes då? 30 kronor för 3 stycken. Du kan ha köpa 2. Nej, vi gör en pannkakor.